Hej på er! Vi har ju ett strålkastarrenoveringskit som är jättekomplett och man kan göra riktigt professionella renoveringar. Men det är många som efterfrågar typ enklare kit. Kan man inte göra så, kan man inte göra så? Jo, det kan man. Och det ska vi visa nu. Här har vi en Honda CR-V 2005 års modell i begagnat skick. Och den gick inte igenom besiktningen. Så då ska vi fixa det så enkelt som möjligt. Och då behöver man några olika slippapper, torrvåt slippapper, en distans och sen så polerar man det som resten av bilen. Så vi går igenom det lite enkelt. Vi ska poppa huden bara. Motortvätt skulle man kunna göra på den här också. Ja, då ska vi alltså maskera. Och det gör man för att man inte ska slipa ut på lacken. Vi ser här också. Här ser vi. Här är det här UV-skyddet som en klarlack som ligger utanpå lyktan. Det är liksom helt borta här. Det har försvunnit helt. Och det är när det krackelerar, alltså spricker och blir dåligt. Det är då som lyktan blir gul. Så vi börjar som sagt att maskera upp. Och då drar man bara. Det är inte svinnoga hur det här, alltså så länge man täcker allting helt och hållet så är det liksom inte, det behöver inte vara snyggt, det spelar ingen roll. Och samma sak, sen när du polerar så är det bra att ha maskeringen kvar också, så slipper du dels få in polermedelsrester, men sen är det också så att när man kör polermaskinen ordentligt här, då blir det ganska varmt. Så då och sen så kommer man direkt mot en kant så är det lätt att man kör av. Det ska man ju försöka undvika. Och som sagt, dra några lager här så att kör man med första slippappet, nu kommer vi nog köra 1500 som första och då tar ju det ganska bra. Så har man bara ett lager maskeringstejp då blir det lite tunt. Även om de håller ganska bra så better safe than sorry som vi brukar säga i Amerika när vi kör såna här restorations. Ja, alltså vi har ju en guide redan där vi kör från 320 upp till 2500 eller 3000 och gör det riktigt noggrant. Vi polerar efteråt, vi lägger ett nytt skyddslager. Idag ska vi bara liksom visa, men med några slippapper och polermaskinen så får man till det skitbra i alla fall. Vissa lykter funkar inte det så enkelt på, men många lykter gör det. Så vi demonstrerar här helt enkelt. Nu har jag dragit maskeringstejp runt här. Sen så kan man både våt- och torrslipa beroende på vilket papper man har. Nu har vi såna här diskar som det är inte papper utan det är som en film kan man säga som man använder. Så den kan man både våt- och torrslipa. Våtslip är trevligt för att du ser bättre vad du håller. Alltså du ser resultat fortare så att säga. Men jag gillar att torrslipa. Men vi får se, vi testar. Har man en sån här 3-tums polermaskin till exempel så funkar det alldeles utmärkt att slipa med den. Men just för er som inte har det så lägger vi den åt sidan för stunden och tar vi fram. Nu har jag tagit fram 1500, 2000 och 2500 papper. Det här är också olika mellan olika lykter. Hur fint man behöver gå, men 2000 papper, är du duktig på att polera så fixar du ju polera det utan några större problem. Men för enkelhetens skull ska man köra 2500. Vi har en sån här slipdistans som du antingen sätter på polermaskinen eller på kör för hand som vi ska göra nu. Ja, men sådär då. Då har vi lyktan här. Då är det bara att börja. Och som jag sa här så ser man där UV-skyddet har försvunnit här som en kant. Och så kommer det fortsätta se ut nu. När vi slipar bort det så kommer man hela tiden följa en sån kant. Så slipar man tills det försvinner. Så det gör jag nu. Nu ser vi här så att det blir som en ö. Så slipar vi bort. Och så är det bra också att slipa lite så här i kryss. Så att man inte har, så att reporna liksom tar ut varandra lite grann.
Och man måste inte ha bort exakt varenda sån här om man inte... Alltså, ju mer sånt här du får bort desto mycket bättre blir det. Och det här kommer inte komma tillbaks. Om du får bort det helt så kommer det inte komma tillbaks sen heller om ett år eller 2. Och vill man hålla liv i slippapperna, nu ser ni, det kladdar inte mycket här i alla fall. Men då kan man ha en fin borste bara och borsta ur dem. Så håller man liv i dem längre. Och så kan man också säga det att när ni ser på såna här TikTok-reklamfilmer där lyktorna ser ut så här och sen visar de jättesnabbt med någon pasta eller någonting sådär, då är de ju oftast våtslipade innan så att det är lite fusk kan man säga. För annars så ser de ut så här gula och lite spräckliga liksom. Ja, men nu har vi hållit på typ en minut. Så jag känner någonstans att vi fast forwardar det här nu tills vi har slippat av lyktan en vända. Och sen så kör vi vidare därifrån. Ja, det här är alltså, det tar lite tid. Det kanske tar en kvart per lykta och slipa av dem. Men vem som helst kan ju göra det. Det är skitenkelt, det är bara att slipa liksom. Ja, men nu har vi i alla fall... blåst av hela med 1500 och nu går vi över till 2000 och då blir det liksom lite mindre, alltså då jagar vi ju inte det här, få bort den här filmen, utan då ska vi bara köra bort reporna som vi, alltså minska på reporna som vi har tillfört här med 1500 papper. Så det är mindre, kräver inte så mycket koncentration. Som jag sa, det dammar lite mer med om man kör torrt. Kör man vått, då skvätter det dock å andra sidan. Speciellt om du kör med maskin, då skvätter det åt alla håll. Så det är väl egentligen därför jag kanske föredrar att köra torrt. För man kör med maskin. Och då är det bara att köra så här tills... man måste ändå köra något nu, för det är det som jag säger. Det är svårt att riktigt se när du får bort reporna som du har tillfört. Men det är därför man ska köra ganska noga. Men det är liksom, känns inte som att det är så kul för er att titta på det här när jag står här i 5 minuter till nu. Utan vi kör till nästa. Nästa klipp så är det 2500. 2500. Sista steget. Sen är det jättemycket. Det är jättestor skillnad på alltså, hur mycket av den här filmen som är försvunnen. Och sen kan det också krackelera ner i lacken. Det ser ut som att det är gjort det lite grann här. Men jag tror att det kommer se bra ut i alla fall. Men om man kollar. Ja, det är svårt att säga om det repar eller om det ser i alla fall krackelerat ut. Men vi får se när vi polerar då, och om det kommer se bra ut. Vilket jag nästan vågar lova att det gör. Men då är det bara att polera. Och det är många av er som har en DA9. Om inte annat så är det många av er som har en polermaskin med 125 mm hållare. Vi kör en TechPad Heavy Wool. Den här är en bättre begagnad trissa. Eller sämre begagnad trissa kanske. Men det funkar till just det här ändamålet. Tar vi lite Heavy Cut. Så. Där. Fördelar vi ut det lite grann så här. Och nu kommer vi troligtvis se en väldigt snabb förvandling här. Om vi kan köra till lite 50-50 här då.
Men bara av det här lilla så har vi en lykta som börjar på att se riktigt bra ut. Det är lite sliprepor kvar, så att 5 minuter varje steg och sen så kommer den se super fresh ut. Så jag kör vidare nu en sväng. Ja, men nu börjar det se riktigt nice ut. Jag skulle inte säga att det här är perfekt, men det är gott nog. Det är definitivt gott nog för den här gamla Hondan och det är gott nog för att få den genom besiktningen. Sen kan man ju köra ett steg till med skumgummitrissa och vill man göra det superenkelt, polish and sealant, så får du ett visst skydd och en högre finish. Eller så kan du lägga headlight. Då måste man ju köra surface prep och sådär. Men ja, ni ser ju skillnaden nu i alla fall. Det är ju ganska grande difference. Så svårare än så behöver det inte vara. Man behöver inte ha ett superavancerat kit. Ska man göra det någon gång ibland, vi säger att du har en rekondverksamhet, då är det ju supervärt och kosta på att köra liksom alla stegen och sådär. Men ska man göra det på sin egen bil bara för att få igenom besiktningen, så behöver det inte vara svårare än lite våtslip och polering. Sen finns det ju också, jag läste om det på någon form av Facebookgrupp häromdagen, så är det många, det skrevs mycket om klarlack. Klarlack, slipa och lägga klarlack, det kan funka helt okej. Akta er jättenoga för sådana här enkomponentsklarlackar, för att antingen så gulnar de jättesnabbt eller så släpper de. Så att det är en skitdålig idé. Det kanske man ska göra om man typ, ja, inte vet jag. Om man vill att det ska hålla 2 veckor kan man göra det. Annars så kan man ju skippa det helt enkelt. Men enkelt i alla fall. Det är bara att köra på.